Då tittar vi här i A-uppgiften 22.3 ska jag visa kongruent med 8 modulo 10. Jag tittar på talet 22 och ser vad det är kongruent med modulo 10 här. 22, det är kongruent med 2 modulo. 22 är kongruent med 2 modulo 10. Alltså 22 upphöjt till 3. Det är då detsamma som vi kan skriva. Det är detsamma som 22 multiplicerat med 22 multiplicerat med 22. Och tar jag då 22 gånger 22 gånger 22 mod 10, så är det här kongruent med, vi kan skriva så här, så istället. Det här är kongruent då med 2 gånger 2 gånger 2 mod 10. Och det här då 2 gånger 2 gånger 2, det är då 8 mod 10. Sådär. Så det där är lika med det. Och i B här, så om 22 upphöjt till 2 är delbart med 4, då ska jag visa att 22 upphöjt till 2 är kongruent med 0 mod 4. Jag ska alltså inte få någon rest om jag tar 22 upphöjt till 2 och delar det med 4. Talet 22, det är kongruent med 2 mod 4. Så där då. Så. Och hur fortsätter jag med det här då? Ja, då får vi se att det här som vi har 22 upphöjt till 2, det var ju då lika med 22 gånger 22, som är då kongruent med 2 gånger 2, som är lika med 4, som är kongruent med 0 modulo 4. Sådär.